Hejsan, vi ska ta och titta lite närmare på hur VirtualBox ser ut och hur det fungerar. Men vi tar och börjar med att titta lite grann på hur är det möjligt att kunna använda en så kallad hypervisor för att lösa det hela. Så, korta frågan är, vad är då VirtualBox för någonting? VirtualBox är det program som ni kommer att använda genom kursen för att skapa den här virtuella datorn som vi kommer att använda oss av. Vi kommer dessutom att få reda på en hel del saker som man kan göra med just VirtualBox. VirtualBox är ett open source-program. Man använder VirtualBox för att virtualisera en dator. VirtualBox är helt enkelt en så kallad hypervisor. Att VirtualBox är ett open source-program innebär en hel del fördelar. Utvecklingen av VirtualBox ska jag säga görs nu mera av Oracle. Men om vi tittar lite mer på vad VirtualBox är för någonting, så är VirtualBox ett program som hanterar virtuella maskiner. Med VirtualBox så har vi ett så kallat host OS och ett guest OS. OS är ju helt naturligtvis ett operativsystem. Host OS, det är det operativsystem där man kör VirtualBox på. Man använder en fysisk dator och på den här fysiska datorn finns naturligtvis ett operativsystem. Låt oss säga att jag använder mig av en server någonstans i en källare och på den här servern så installerar jag, låt oss säga, Windows. Windows i det fallet blir mitt host OS. Jag installerar därefter VirtualBox på min Windows-maskin nere i källaren och sedan skapar jag 3 stycken virtuella maskiner med Linux på. Linux i det här fallet är mitt guest OS, mitt guest OS. Guest är helt enkelt den virtuella datorn och host är den fysiska datorn som jag faktiskt har stående i källaren eller vad det nu kan göras. Man kan använda VirtualBox om ens host OS, det vill säga operativsystemet, man kör på sin fysiska maskin. Om host OS är Windows, Linux eller Mac OS kan man köra VirtualBox på den. Vad det gäller Windows så fungerar de flesta versioner jag känner till. Vad det gäller Linux fungerar alla versioner jag känner till. Vad det gäller macOS däremot är det lite annorlunda. Man använder VirtualBox för att virtualisera en så kallad x86-miljö, det vill säga en Intel-miljö eller en liknande miljö. AMD-processorer exempelvis emulerar eller fungerar på samma sätt som Intel-processorer gör. Det man kan få problem med i dagsläget i alla fall är de nya silikonprocessorerna som man använder i stor utsträckning för Mac-datorer. Förhoppningsvis är det här någonting som kommer att ändras i framtiden. Men i dagsläget är det lite problematiskt med vissa Apple Silicon chip så att man är beredd på det här. När man då använder VirtualBox för att skapa sin virtuella maskin så anger man hur många processorkärnor som ska finnas, hur mycket RAM-minne, alltså internminne, den här virtuella datorn ska få tillgång till och hur mycket hårddisk och så vidare som man kan ha. Naturligtvis kan man inte tilldela mer exempelvis internminne än vad man har fysiskt. Har du en fysisk dator med 4 GB minne så kan man inte tilldela sin virtuella dator mer än det. Det vore ju märkligt om det hade fungerat om jag hade haft 1 TB lagring på min fysiska server, om jag hade då kunnat skapa en virtuell
dator med 4 terabyte lagring. Det hade ju varit lite märklig matematik för att få ihop det där naturligtvis. Så den hårdvara man säger att ens virtuella maskin har, den kan man inte överskrida om ens fysiska begränsningar är något lägre såklart. Lite historik runt VirtualBox då. VirtualBox är ett relativt gammalt program. Det skapades faktiskt av ett företag som heter Innotech och året var 2007, så VirtualBox har varit med ett tag. Vad det led så köptes företaget Innotech upp av Sun Microsystems som utvecklade och drev VirtualBox under flera år. Och 2010 så var det företaget Oracle som köpte upp och fortsatte utvecklingen av VirtualBox. Så i dagsläget är det Oracle som är person och företag bakom VirtualBox. Det är Oracle som äger VirtualBox, men inte att förglömma, VirtualBox är ett open source-program. Vem som helst kan ladda ner källkoden till VirtualBox på grund av att det är ett open source-program. Okej, låt oss säga att vi har en dator som är en Windows-dator, en Linux-dator eller någon Mac OS-dator. Vad kan vi då skapa för virtuella maskiner i den här datorn? Faktum är att det är väldigt många olika typer av virtuella maskiner som vi kan skapa i VirtualBox. Du kan skapa en virtuell maskin med Windows 10 exempelvis, eller varför inte låta minnena Saleh tala till dig och installera Windows 98 eller kanske Windows Vista om du känner dig lite modig. Alla de varianterna utav Windows kan du installera i en virtuell miljö på din virtuella dator i VirtualBox. Alla Linux-distributioner som baseras på 2.4-kärnan och så vidare kan du installera där. 2.4-kärnan har varit med ett bra tag och någonstans 90-talet, alla Linux-distributioner som har släppts sedan dess kan du installera. Vidare så finns det många andra roliga operativsystem som man kan prova på. Man kan använda Solaris, Open Solaris. Det finns en del olika Mac OS-servrar som man kan köra. BSD, FreeBSD, MS-DOS, inte helt ovanligt att man virtualiserar mest för att leka lite. Och det är lite det som man kan göra med just virtuella maskiner. Det är så lätt att skapa sig en ny virtuell maskin. Så man kan lätt skapa en ny virtuell maskin, installera något roligt operativsystem på den för att testa hur operativsystemet känns helt enkelt. Det här är en liten del av de olika sakerna som vi kan installera och göra i VirtualBox. Det finns många fler operativsystem som vi kan virtualisera i VirtualBox. Det här är bara ett litet axplock av de olika operativsystemen som vi kan tänkas vilja köra. Kanske har du något gammalt spel som bara fungerade under MS-DOS? Jajamensan, inga konstigheter att installera MS-DOS i en virtuell maskin och installera sedan spelet som du hade en gång i världen. Tänkte vi skulle ta och kika vidare lite grann på hur VirtualBox ser ut. Så näst i tur står att vi ska installera VirtualBox. Vi ska kolla igenom hur gränssnittet till VirtualBox ser ut och vad vi hittar bland de olika menyerna i VirtualBox. Så kort och gott så var det det jag hade tänkt att visa och nu sätter vi igång och får ordning på den här kära VirtualBox. Så häng med!